Och det är ciderdags på Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Bli inte rädda för cider, cider är också jävligt gott. Testa cider ibland, speciellt från Frankrike. Jag har någonting från Frankrike här. Det är 99 kronors flaska. Och den kommer in på 5%. Och det är Cidre du Perche. Som ligger i Perche, ett område som ligger i Normandie. Och i Normandie är det mycket äppelodlingar där och mycket cidertillverkare. Så det är västra delen av Normandie som ligger Perche. Och i Perche så finns det något som heter Terte. Domaine du Terte. Och det är norra delen utav Perche. Så det är övre delen utav Perche. Där finns alltså Domaine du Terte. Den här är tillverkad utav pappa och son. Pappan heter Michel Havard. Och sonen Olivier. Michel är ju också mitt namn. Så det känns ju lite kul. Många fransmän heter ju Michel. Så då vet vi det. Den är ekologisk. 5%. 75 centiliter. De har odlat den i fem generationer. Sedan 1800-talet. Sedan slutet av 1800-talet. Men själva området sedan 1500-talet så har de odlat jättemycket cideräpplen. Men cider kanske inte var lika populärt då. Men man tillverkade i alla fall. Det var mycket äpplen. Och just de här äger 20 hektar utav äpplen, alltså äppelträd. Då tänker jag, ett hektar, det är 100 meter gånger 100, så det är 100 dit och 100 på bredden och längden. 20 sådana, så jävligt mycket äpplen. Så ja, lite kort. Det var bara lite snabbt och kort där. Då testar vi. Det har varit riktigt varmt idag, det är juli, eller juni. Det var juli. Det är juni, det är riktigt varmt. Några dagar till, man fyller år. Jag ska jobba på min födelsedag. Det spelar ingen roll, jag bryr mig inte. Jag går till jobbet som ingenting. Men i alla fall, det är härligt, jag gillar sommaren. Mycket sol. Puff. Trevligt. Nu har man druckit mycket bira och sådär. Men så öppnar jag kylskåpet, jag kom hem. Jag bara, har jag någon bira? Och när man kommer hem efter en så här varm dag, då vill man ha en antingen så här riktigt kall god lager. Eller en billig lager. Alltså, man vill gärna ha en billig lager. Men sällan, jag har inte billiga lager i mitt kylskåp. Så det är så här, jag har en hazy pale ale. Jag har liksom en IPA. Jag har stout. Alltså jag blir så här, nej. Oj, jag har en 5% av det här. Då tog jag ju den. Det är därför det blir lite cider ibland på min kanal. Häll upp. Fin färg. Den har lite bottensediment såg jag. Så den har lite så där trevlig, nice botten. Jättetrevligt. Trevligt, trevligt. Mycket bubblor. Vi kör hela vägen. Sist jag drack en cider, jag tror att det var de här sura cidrarna. Ja, det är väldigt mycket fällning här i botten. Så var det en av de sura cidrarna. Men det här är en ekologisk cider. Så ekologiska äpplen. Och det är trevligt. Alkohol är ju inte ekologiskt, men ingredienserna kan vara. Väldigt mycket bubblor, väldigt ljus, fin, gul, trevlig. Det ser läskande ut som champagne nästan, vi doftar. Det har liksom så här stenig jordatmosfär, så här skog. Det är så här earthy, jordig. Stenar. Lite ladugård. Laggård. Jag bara ladugård. Så häst. Hästbajs. Och sen har de så här mogna gula äpplen. Gula äpplen överlag. Så här gula äpplen, mogna äpplen. Men det är gula äpplen. Ser dunder ut. Vi dyker in. Skål. Oj, vad det sticker till. Mycket äpplen här. Okej. Det händer inte så jättemycket här tycker jag. Den är lite vattnig. Lite tunn.
jävligt så här krisp, kan man säga det, om en cider. Nej, den är supertorr. Inte så supertorr heller, men den är halvtorr. Jag skulle säga mer än halvtorr. Alltså den börjar med så här. Inte så mycket smak. Nej, så här är det. När jag tar många klunkar, då ökar smakerna. Ding, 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 ding. Och då ökas också äpplena. Och sen när du har slutat klunka den, då tar den slut. Och så övergår den till något mineraliskt, mineralrikt. Det här mineralrikt, torrt. Fortfarande lite äpplen finns där. Den påminner mig lite om brut. De är väldigt torra och lite smaklösa. Lite torra och vattniga och så här, dessa små smaker som är där, men det är liksom, man får jaga dem. Jag ska bara ta en klunk. En klunk, det händer inte så mycket. Det händer ingenting på slutet. Det händer inte någonting. Man får ta många klunkar av den här. Man ska dricka den. Den ska man inte ta en sipp av. Tar man bara en klunk av den här, den är inte god. Det säger jag nu. Eller, jag säger inte att den inte är god. Utan tar man bara en klunk. Så här. Jag kan inte ta en klunk. Alltid när jag har cider i munnen, det blir många klunkar för jag blandar den i munnen. En klunk smakar ingenting. Alltså, det är mineralrikt, stenrikt. That's it. Äpplena händer inte så mycket. Händer inte så mycket. Jävligt tråkigt. Ändå jag betalar 98 spänn för den här. Jag tycker inte den är så här värsta. Men tar jag många klunkar. Då blir den jävligt nice. Jävligt kolsyrad och riktigt kall. Riktigt kall tillsammans med mycket kolsyra. Och så kommer äpplena, när det blir så mycket kolsyra, det blir så maxat. Då äpplena liksom, de kommer ut i så här gula, mogna, lite halvsyrliga gula äpplen. De kommer fram där. Jag tycker det här är ändå trevligt. Det smakar gott. Jag vill ha lite sediment. Den smakar gott. Jag dricker det hela själv. Ni ser, 70 flaska för mig själv. Det smakar gott. Ni ser hur bubblorna hoppar. Hör du hur det låter? Ni hörde va? Det bara smäller på. Jag kan dricka den här själv. Betygmässigt, den kommer inte kunna få Kullerbär Pro. Den är för dyr för det. Plus den är för smaklös för det. Men den är så här jordig. Den är så här silent. Den är tystlåten men ändå smakrik. Men du ska vara törstig när du dricker den. Jag kan tänka mig om man åker dit i Frankrike till Duperche i Domaine Duterte och du träffar den här Michel Havard, mitt namn, det är jag och hans son. Då kommer du komma dit, du är törstig. Och de kommer ta cider. De kommer ge dig mycket cider. De kommer inte ge dig bara en litet glas. De ger dig så här, varsågod, kall också. Och du är törstig, det är varmt. Och så kommer du så här, och de kommer säga skål. Och de kommer skåla med dig för att du ska dricka hela. För då kommer du säga att den är fett god. Då blir den jävligt trevlig. Men jag kommer ge den 3,75 i betyg. Jag tycker den är trevlig ändå. Men den är rätt smaklös. Men den är trevlig. Det här kan vara för folk som gillar lite brut. Är det någon där hemma som gillar cider? Cider som är i brutform. Så här väldigt torra, lättsamma, tunna. Liksom. Ja, det är inte så här söta äpplen om man säger så. Jag gillar ändå lite söta äpplen. Jag är lite fan av det där. Men då skulle det vara 100% äpplen. Det ska inte vara socker och de lägger in massa annat skit. Utan det ska vara bara äpplen. Det är det som är grejen. Men den här får 3,75. Jag tycker det är en trevlig cider helt enkelt. Men inte mer än så. Så det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra där hemma så ses vi igen. Skål.